Hejsan allihopa och varmt välkomna till min YouTube-kanal DJI Products by William. I den här videon då kommer jag visa er några hyperlapse som finns på den här drönaren, en Mavic Air 2. Och hyperlapse, det är ju en fotointervallinställning där drönaren flyger en rutt och tar bilder och sedan återskapar drönaren en filmsekvens i några sekunder. Och då ser det ut som att tiden går väldigt, väldigt snabbt. Men i själva verket går det väldigt, väldigt sakta. Hyperlapse är dock väldigt, väldigt svårt att förklara. Och jag tänkte dock visa er några hyperlapse som finns på den här drönaren. Jag hoppas att det räcker med ett batteri, i alla fall idag, för jag har bara ett batteri. Och de hyperlapse som jag hoppas hinna med är Free, Circle och Course Lock. Och som ni ser i till höger bild så har jag hyperlapse-menyn framme. För att komma till hyperlapse-menyn i DJI Fly App, då behöver man inte ha något speciellt, så du kan vara på både foto och film. Du klickar på den övre knappen, över inspelningsknappen, och bläddrar ner till hyperlapse. Du kan även göra det här fast du är i photo mode, så då går du på knappen över den vita och trycker på hyperlapse. Här, intervall, där står, då sätter man intervallen, hur ofta man vill att drönaren ska ta ett foto. Jag sätter varannan sekund. Sedan kan man sätta längden på hyperlapset, hur länge eller hur lång tid hyperlapset ska utspela sig när man kollar på den färdiga versionen. Och jag väljer att det ska vara i 5 sekunder kommer hyperlapset att vara eller synas. Sedan kan man ställa in drönarens maxhastighet och här då ser man ju att man kan gå, att den kan gå sakta, men även att den kan gå fort upp till 10 km i timmen. Jag väljer maxhastighet på 4,3 km i timmen. Det hyperlapset som jag har valt just nu, det är Free, och jag har inställningarna också på Free. Som ni ser här, intervall 2 sekunder, så varannan sekund kommer drönaren att ta ett foto. Och hyperlapsets längd kommer vara i 5 sekunder, så att det som ni kommer få se sen när det är färdigt, det är 5 sekunder. Maxhastigheten som drönaren kan flyga i det här läget just nu som jag har ställt in, det är 4,3 km i timmen. Och during, då ser ni ju att det kommer ta 4 minuter och 10 sekunder att fota det här hyperlapset. Och det kommer att tas 125 bilder. Så jag tänker att vi börjar. Vi kör igång. Och Free, som ni ser här, det innebär att jag kan styra drönaren exakt hur jag vill. Uppåt, neråt, framåt, bakåt, höger, vänster. Och jag kan även rotera drönaren i sidled. Så ni får se hur det här slutar. Men med Free, då kan jag styra drönaren precis hur jag vill. Och jag kan även styra kameran. Så jag tycker att vi startar. Och då var hyperlapset klar, alltså hyperlapset Free som jag gjorde just nu. Jag ska visa er vart man kan kolla på sina hyperlaps. Och jag tänkte visa er Free som jag gjorde just nu. Jag tänkte visa hur den videon blev också. Och ja, då går man in på play-knappen under inspelningsknappen. Så under den röda knappen går man in på play-knappen. Så kan man kolla på sina hyperlapse och tidigare videos. Då ser mitt hyperlapse ut så här.
Vi går vidare till hyperlapse. Vi går till circle. Och då ska man, som ni ser här, select a subject står det ju. Och då väljer jag den här rondellen. Jag drar och pekar på skärmen. Sen väljer man intervall här igen. Jag väljer 2 sekunder. Att drönaren ska fota varannan sekund. Längd på hyperlapset. 5 sekunder här också. Speed, alltså hastigheten som hyperlapset ska, eller som drönaren ska förflytta sig i. Jag väljer ändå 6,5 km i timmen. Jag väljer 5 km i timmen. Just nu är hyperlapset igång, alltså hyperlapse circle. Och nu cirkulerar drönaren runt den här rondellen och tar massa foton. Det som är väldigt, väldigt häftigt, som många kanske inte tänker på, det är att drönarens höjd kan man korrigera samtidigt som hyperlapset går av stapeln. Så nu ligger jag på 67 meter höjd och nu kommer jag stiga med drönaren. Och samtidigt som jag stiger så har drönarens kamera ändå fokus på den här rondellen som är objektet. Jag steg från cirka 65 meters höjd. Nu är jag snart uppe över 80 meters höjd. Och det är en bra, bra stigning. Och som ni ser så har jag stigit en del. Och det kommer också synas i hyperlapset. Det kommer bli en väldigt, väldigt häftig effekt på hyperlapset. Just eftersom jag har stigit. Och just nu har jag ett hyperlapse kvar att visa er. Och det är ju course lock. Hyperlapse course lock. Det innebär att man låser kursen. Drönaren åker åt ett speciellt håll. Nu står det unlocked. Och jag låser kursen på att kursen ska vara rakt fram just nu. Intervallen 2 sekunder. Längden 5 sekunder. Hastigheten 3,2 km i timmen. Jag låser kursen rakt fram. Och det man även kan göra i det här modet, det är att man låser drönarens kamera på ett speciellt objekt. Det kommer jag göra nu. Jag kan välja att ha det mitt på vägen. Sådär. Och sen kör vi course lock. Kursen är låst nu så att drönaren kommer åka rakt fram, inte ändra sig på något sätt. Jag kan dock styra kameran lite neråt och uppåt genom course lock, vilket är väldigt, väldigt häftigt. Jag kan även korrigera höjden som jag kunde tidigare, som ni ser här. Jag går uppåt, jag stiger alltså. Kameran åker neråt lite samtidigt som drönaren åker framåt helt av sig självt. Väldigt, väldigt häftigt. Inom course lock, då kan man också kolla sin egen kurs. Vart drönaren är på väg och vart den ska åka. Så då klickar man på mappen. Ska se om jag får fram den. Där får jag fram mappen. Och då ser jag den gröna linjen som drönaren följer. Drönaren är ju den blåa pilen. Och H1, det står ju för home point. Alltså där jag startade ifrån. Och nu åker drönaren rakt framåt i den här gröna punkten. Och det syns ju på mappen väldigt, väldigt tydligt och bra. Så det här är ju till väldigt bra hjälp om man flyger i course lock. Och då ser man ju vart drönaren är på väg. Sedan kan man klicka tillbaka till camera view eller till drönarens view. Och då ser man ju vad drönaren fotar.